Den 9 maj har spelat en central roll i Europas historia. Det var den 9 maj 1950 som den franske utrikesministern presenterade en plan för att undvika ytterligare krig i Europa. Det är genom den bakgrunden som Europeiska unionen bildades och Europadagen har firats sedan 1985. Sverige är en av de 27 länder som är medlemmar i EU och vi vill gärna uppmärksamma den här dagen. Skapa gärna en berättelse utifrån dina erfarenheter eller något som är påhittat eller något mitt emellan. Vi vill gärna veta det och lämna in ditt bidrag till Motala kommun. Senaste 9 maj vill vi ha ditt bidrag och du väljer själv om du vill skriva, rita, göra en film eller en låt. Huvudsaken är att vi får ditt bidrag senaste 9 maj. Och glöm inte, det är ditt Europa.